Ja, hej farbror. Du, jag har hälsningar från Bertil. Ja, ja, vänta lite farbror. Och så fyller vi på med burkar till höger, va? Och staplar upp dem. Och så blir vi inte på burken själva. Du är dig lik, du. Ja, ett gott skratt förlänger munnen, sa tandläkaren. Du ska få se, vill du hålla det? Ska jag säga, jag har fått bild av min svärdotter. Jaså? Oh, jag kunde man tänka sig att pågen skulle gå och gifta sig när jag i Rio. Precis som jag höll på att göra en gång, va? Det var väl inte bara i Rio det, farbror? Nej. Farbror var väl en riktig sjöman som hade en flicka i varje hamn? Va? Ja. Titta, är hon inte snygg, va? Hon är ju neger. Ja, men det är ju grannat huset. Min Juanita. Hon har bruna ögon och vita tänder. Ja. Ah, ja, henne skulle man kunna bjuda på en banan. Ja, på pris så har vi extra pris på bananer här. Varför följer med hit? Ja.